Fönstret? Ja, men det är bara jag som får gå där. Ofta ska jag behöva blå. Och här är ett litet gult. Vad ska mer då? Har du sett? Vet du vad, Sebastian? Nej. Du kan ju blanda i lite gult. Eller mycket gult, så får du se vad som händer. Ska inte jag. Utanför. Nu behöver jag någonting som är tokt här. Kanske det. Jag behöver... Jag vet inte hur jag kan se. Kanske det. Men vad vill du ha för färg då? Jag behöver mörkgrön, ja. Mörkgrön? Ja. Hur får man det då? Det är blå och... Gul. Precis. Blå gul. Det är min dag. Jag börjar med det. Vill du spela med mig, Maja? Vill du spela din shorty-spel? Nej. Jag vill! Kom! Men sen nu ska jag spela din shorty-spel.